och välkomna småtrar. Vi sticker nog till Paradise Palms, tror jag. Det var inte riktigt tanken från början, men vi får bli så nu. Jag har ju faktiskt en quest, eller aka challenge, där nere. Där man ska plocka massa... Vad händer här? What the fudge? Det här har inte jag sett. Har du varit så här länge? My god! Det är någon sorts ut... Vi måste sticka ner och kolla. Ja, men du måste jaga killsweepet. Kills och kills. Jag vill se vad som händer i det här spelet. Vad är det som händer här? Det är någon sorts utgrävna av något slag. Why though? Vad är det som... Vad är det jag slår på? Och varför sitter jag fast? Kan jag slå sönder de här sakerna? My god! Kolla livet! Kolla livet på dörten! Ey! What the fuck? Det går ju ner! Dörten går ju ner! Livet på dörten går ner! Ja, det här är så jävla ballt alltså. De har lagt in så att livet på dörten automatiskt går ner. Vilket innebär att när den kommer helt, hela vägen ner så händer något speciellt säkert. Precis som ni vet när isblocken smälte uppe på Polar Peak. Ja, coolt. Det visste jag inte om. Hade jag ingen aning om faktiskt. Jo, det här sa jag, vad sa jag? Sa jag att det här var lava mode eller? Det här är Mr. Lava Lava mode. Man ska vinna som i alla andra game modes. Men här kommer det lava under tiden. Så det är lite stressaroony stressara. Olala, så där som de har ju tagit bort så att man inte får healing och sköld och så nu för kills och sånt längre, vilket suger hårt. Jävla tråkigt. Jag vet inte vad Epic Games håller på med. Jag vet faktiskt inte. De lägger in, du vet, det bästa de har gjort på länge och har det inlagt i flera veckor. Och sen bara, nej, nu tar vi bort det bästa vi har haft inne här på ett bra tag. Nu ska ni inte få healing längre. Jag fattar inte vad de sysslar med. Alltså, de är... Så det är ett bra företag och så. Det är nice och så. Det är coolt game. Jag gillar det. Men vad fan sysslar de med? I don't know. Häromdagen så kände jag så här. Ja, men det funkar. Det är okej att de har tagit bort det. Men nu vet man har spelat ett tag nu. Så känns det ju bara dumt att de har gjort så. Känns ju väldigt dumt faktiskt. The lava is rising. Get to high ground. Jag är på hyfsat hög ground. Nu vet jag att jag skulle till Paradise för att öppna kister. Och på vägen till Paradise så hände ju det här då. Jag hittade ju den här lilla utgrävnaden som jag var tvungen att kolla på. Så det har varit inga kister för mig. I alla fall inte i Paradise. Åh! Det tar vi, sa polisen. Här är den nya fällan. Egentligen så... borde jag ha någon sorts sån här som man kan skjuta på lite håll. Faktiskt. Det är bra med healing, men jag måste ha någonting som jag kan skjuta på håll med. För det här gamemodet här är lite stressigt. När man kommer ut till lavan. Då är det stresserino. Stresserino. Vad ska jag ta? Fan, jag är sögen på, du vet... Aj, aj, aj. Jag tar väl små sköldisar istället för healingen. Jag vet faktiskt inte vad som är bäst i det här gamemodet. Jag har ingen aning längre. Frågan är bara vart jag droppar den där. Var det här uppe? Här var det. Nice. Men Whippy, du måste döda mer folk. Du har ju inte sett någon på hela rundan. Nej, exakt. Jag har inte sett någon på hela rundan. Det lär ju vara en och annan. Oh my god! Jag tar den här då. Vart är vi? Är vi utanför cirkeln? Okej, då går vi in i cirkeln. Let's go in the circle. In the circle. Som ni ser så får man ju mats hela tiden, vilket är nice. Vilket nice. Slipper man tänka på det. Slipper man springa runt och farma som en dåre. Anledningen till att man får mats är för att man ska kunna överleva lavan, obviously. Kolla nu, gott folk. Hihihi. Här kommer lavan. Här kommer lavan. I'm Mr. Lava Lava. Woo-hoo.
Och att man hinner liksom inte springa runt och farma hela matchen. Åh nej, jag skulle ha tagit den stora first aiden. Då hade jag haft två stycken nu. Skitvaksam. Vart ska vi? Jo, vi skulle in här, ja. Så var det. Bra! Kolla vad snyggt det är med lavan. Aj! Trodde faktiskt att jag skulle ta skada där. But I did not. Det här är så sjukt coolt. Det här är så sjukt ballt. Oh! Det var nära gott folk. Close one. Nu stiger ju lavan fort, alltså. Det här vet jag inte vad jag tycker om. Oopsie. Hej! Det är en kista inne. Ge mig en sniper nu. En riktig sniper. Det har varit nice. Ja. Vi gör så här. Tolas! Vart är high ground på det här stället? Här har vi någon som sitter i sin lilla kub. Där har vi en till som sitter i sin lilla kub. Jag tror vi gittar inåt faktiskt. Det måste vara high ground där borta. Där har vi en till som sitter i sin lilla kub. Oh my god. Där har vi ett par som håller på och bygger. Ja, ah, gott folk. Jag tror vi mår här, va? Nej, bra. No! I said no! Var tog du vägen nu då? Dö. Goddammit att du överlever det där. Det är så sjukt störande, du vet. Att du överlever det där. Jag behövde inte ens göra något. Synd dock att jag inte fick den killen. Jag stängde in. Jag stängde in hon. Oh my god. Hon kom ingenstans där. Oh shit. Oh lala. Ja, vad ska jag gå, folk. Man måste ha lite roligt ibland. Ja, det måste ha. Synd bara att inte jag fick varken mats eller... Ah shit. Synd bara att inte jag fick varken mats eller något annat för det där. Bra, skärp dig. Det här är min... Det här är min bas. Pika då. Pika då! Frågan är om det är någon bakom mig nu. Det får vi passa oss för. Åh, gud hjälper mig. Kolla den här ringen där. Åh! Där uppe lever de loppan. Hur ska vi göra det här, gott folk? Jag har absolut ingen aning. Jag tror bara vi får bara springa in och hoppas på det bästa. Typ bygga järnet. Ja. Hallå du! Nej! Nej, sa jag. How about no? How about no? Bra! Aj, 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 aj. Det kunde gjort väldigt ont där. Det här är ju... Det här är ju mitt liv! Sluta med det här! Måste hila. Sen måste vi gitta, alltså. Jag vet inte om han inser att vi måste sticka. Aj, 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 aj. Laters. Problemet här är ju att det finns ju inte en sportmössa att jag kommer... Ja, kanske. Kanske! Holy shit, vilken väg ska vi ta då, den här vägen? Mannen, det här är så jävla dumt. Nej, det här är så jävla dumt.
Ah, shit. Jag vill egentligen bara chilla här. Annars kommer någon döda mig med Great Fall här. Ofta det inte bara var en fucking killshot. Vi gör så här nu, gott folk. Det får bli så här. Annars kommer någon döda mig med Great Fall 100%. Ah, nu kommer cirkeln. Nu är jag i cirkeln. Inte bra. Jag ska döda den här stubben med Great Fall i alla fall, kan jag säga. Tolas! Nej! Så hade han en sån här redeployable glider då. Det var inte så bra. Oh. Är det där en sniper jag ser? Nej, det var en shotgun. Den är i alla fall bättre än den jag har. Inte för att det gör någon så jättestor skillnad just nu, men... Vi gör så här, gott folk. Vi chillar lite här i och med att vi ska ju faktiskt inte gå så långt. Nej, det var inte okej. Okay, kan jag inte bara träffa och döda den här människan? Nej, det kunde jag inte. Hur många är vi kvar? 7 pers kvar. Ah. Jag bygger hjärnet på såna här grejer. Oh. Jag får bara bygga hjärnet här så att ingen kan skjuta ner mig. Det hade varit sjukt irriterande faktiskt. Oh. No! Det kunde ha varit en träff. Jag är i cirkeln nu. Jajamän. Jag känner att det här är ett potentiellt vinnande koncept. Alltså, det är ju det. En kill, det är lite fjantigt, men okej, okay, skitsaksamma. En vinn är en vinn, som de brukar säga. Puff! Jag har så jäkla mycket sten, gott folk. 7 pers kvar. Mannen, vad är det som händer här borta då? Han inser att det var dumt att bygga så högt. Hallå, kära cirkel. Jag sätter mig i cirkeln direkt, ja. Så. Här må jag. Som vi brukar säga. Bra. Nej. Kom inte hit. Nej. How about no? Nu bygger vi väldigt högt här, det inser du, va? Han gitta. Ah, jag älskar när jag får såna träffar. For real though, jag fucking älskar det. Jag älskar när jag får såna träffar. Där borta har vi en, två, och här har vi en. Kom till mig! What the fuck? Kolla på cirkeln, gott folk. Åh, jäklar. Jag kanske borde ta och... connecta det lite, typ. Ja, vad säger ni, gott folk? Förutom att jag använde fel hagel förut. Kommer vinna den här? Det känns som en vinn faktiskt.
Mannen! Hejdå! Goddammit. Hejdå! Ner i vattnet med dig. Bra! Ska vi styla lite med lite bygget här? Byggandet. Oh yeah, you can do it! Mammen! Oh shit. 4 kills. Ah, det var inte så jävla bra gjort, folk. Men det var roligt! Fan, jag älskar det här gamemodet. Jag vet inte om jag sa det förut, men jag tycker att detta gamemodet är så sjukt roligt. Och på något sätt så känns det som att, ja, ah, fuck it. Jag spelar safe, för jag vet precis vad som kommer hända i slutet. Alla kommer kämpa sig för att hålla sig ovanför lavan. gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi där! Ha det gött! Hej då!